Nej men hej på dig och hjärtligt välkommen till kursen Content Management System. Jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om vad det är för någonting som ingår i den här kursen så vi sätter igång med det. Content Management System heter kursen eller som vi populärt brukar kalla den CMS 100. Jag är inte på något sätt ensam i den här kursen. Till min hjälp så har jag Lou och Hans. Så vi tre ska göra det bästa vi kan för att du lär dig så mycket som möjligt om Wordpress och Content Management system. Så om vi ska ta och djupdyka lite grann i den här kursen. Vad är det då den innehåller och så vidare? Om vi börjar från början så tanken med den här kursen är att du ska förvandlas från den trevliga person du är idag till en mästare på Wordpress. Du kan fortfarande dock vara trevlig men det är valfritt. Huvudsaken är att du blir en mästare på Wordpress så det är det som kursen handlar om. Wordpress är ett så kallat standardsystem. Det är ett system som vi hämtar hem från internet och installerar på en organisation. När vi har installerat detta standardsystem så fungerar det på ett standardsätt och ser ut på ett standardsätt. Det vi ska göra i kursen är att vi ska ta det här standardsystemet och anpassa det här systemet så att det fungerar för den situation som vi hade tänkt att använda det hela i. Vi kommer att kika på hur Wordpress ser ut på utsidan, hur man kan hantera och konfigurera Wordpress. Vi kommer dessutom att ta en djupdykning i hur Wordpress ser ut på insidan så ni vet hur alla mekanismer och så vidare bakom ytan i Wordpress fungerar. Det som kursen innehåller är om vi saxar ur kursplanen är installation och konfiguration av ett content management system. Vi ska kika på hur moderna CMSer tekniskt och funktionellt är byggda, hur de tickar så att säga. Därefter så ska vi ta och utgå ifrån ett CMS-system. Vi använder CMS-systemet Wordpress och utifrån Wordpress ska vi då se till att anpassa både funktion och utseende på det här så att vi får det att funka in i precis den situation som vi hade tänkt. Vi kommer att kika på hur man designar systemen, hur vi programmerar saker och ting, hur vi implementerar saker och ting och hur vi kan publicera saker och ting på webben med hjälp av Wordpress. Så. Kursen är uppbyggd i fyra stycken delar. När du kommer till kursen är den första delen tillgänglig och bland de här delarna så finns det några föreläsningsfilmer och så avslutas delen med en inlämningsuppgift. Ungefär på ett sådant sätt som du nog är van vid. Första delen handlar generellt om Wordpress som ett content management system. Vi kommer att kika lite grann hur Wordpress fungerar bakom ytan och så kommer en inlämningsuppgift där. Vi kommer till inlämningsuppgifterna om en liten stund. Andra delen i kursen handlar om hur man skapar teman och hur man utvecklar plugins till Wordpress. Teman är saker och ting som ändrar utseende och plugins är saker och ting som ändrar funktion. Vi kommer att kika på de där två i den andra delen i kursen. Tredje delen i kursen handlar om hur gör vi för att skapa ett så kallat tema från grunden. Vi kommer att gå in på hur vi gör för att vilka saker, vilka ord som vi skriver så att säga för att be Wordpress att hämta in alla poster till exempel eller hämta in Ja, någonting annat. Hämta in rubriken för ett inlägg eller hämta in själva löptexten för ett inlägg eller fråga Wordpress datumet då ett visst inlägg skrevs och mycket mycket annat. Det där öppnar upp fjärde och avslutande delen i kursen där vi tittar på hur kan vi då tänka för att skapa en bättre användarupplevelse i den sidan som vi håller på att bygga. Vi kommer att kika på säkerhetsrelaterade saker i Wordpress och vi avrundar det hela med en genomgång i hur använder vi någonting som heter Elementor för att bygga sajter med. Elementor är ett plugin till Wordpress. Det finns plugin som gör allt möjligt Just Elementor är ett väldigt stort och väldigt omfattande plugin. Elementor ger dig en sidbyggare helt enkelt. För att inte behöva skriva kod så kan du helt enkelt dra och släppa komponenter från en dashboard som finns i Elementor in till din webbsida. Mer om det när det lider helt enkelt. Ni börjar bli vana vid det här med handledning. Det fungerar precis på samma sätt som det har gjort i många kurser tidigare. Först och främst så har vi diskussionsforumet. Det som är bra med diskussionsforumet är att om du ställer en fråga så är det antagligen väldigt många fler i klassen som har exakt samma fråga. Om vi då gör som så att vi ställer frågan i forumet så kan många personer se svaret. Mycket, mycket bra. Vi har dessutom klasshäng på torsdagar och på tisdagar så har vi handledning. Du kan som vanligt se på canvas-sidan och boka upp dig på en tid på handledning på torsdagar eller på tisdagarna. Och sedan så kör vi klasshäng på torsdagar precis som det har fungerat i tidigare kurser. I den här kursen så har jag lite tråkiga nyheter. Ni ska göra en del saker också och lämna in de här grejerna. Allt för att få någon form av betyg i kursen. Det är tre stycken mindre inlämningsuppgifter som ska göras. Ni ska installera Wordpress, ni ska göra en Widget och ni ska göra ett Child-tema. Återkommer till de här om en liten stund. Det är de tre småuppgifterna som ska göras och sedan så har vi då de två stora sakerna i kursen. Ett projektarbete. Du ska göra en sajt om något helt enkelt. Ihop med den här sajten så ska du göra en användarmanual. Så här är grejen. Wordpress är ett system som gör att man kan få en schysst webbsida på plats utan att man kan göra så mycket. Man behöver inte vara programmerare eller webbdesigner för att kunna underhålla en sida som är driven med Wordpress. Det har gjort att Wordpress är en otroligt vanlig grund att göra sajter på. Låt oss ta ett litet exempel. Eh, en firma som arbetar med att beskära buskar exempelvis vill ha en webbsida. Eh, troligen kommer valet att falla på att den här webbsidan ska tillverkas med hjälp av Wordpress. Och eh, den här konsultbyrån som gör sidan i Wordpress eh, gör färdigt sidan och lämnar över sidan till eh, personen som har en liten eh, trädbeskärningsfirma. Tanken är då att från det att personen har fått sin sajt, sin sajt om att beskära träd, så ska den här personen kunna göra små uppdateringar och ändringar på sidan. Kanske vill personen ha semesterstängt vecka 32. Kanske vill personen berätta att jag har ett nytt telefonnummer eller någonting annat. Göra helt enkelt lite små ändringar på sidan. Det här ska vi inte behöva och, och ropa in konsultbyrån för dyra pengar att kunna uppdatera sådana här små saker. Så det ska den här personen som normalt sett är duktig på att träd kunna göra alldeles själv. För att göra det så behöver man då en manual att utgå ifrån och den ska du skriva. Jag tänker mig att om du köper en bokhylla från Ikea så får du med ett platt paket med massa träbitar och skruvar. Och en manual. Den här manualen hjälper dig att få den här platta paketet att bli en bokhylla. På precis det sättet ska du göra i den här. Det vill säga en manual till hur en användare använder din sajt. Det här är lite ovanligt. Normalt sett i utbildningen så ser vi ju till att du Eh, tar fram någonting. Du är utvecklaren som tar fram någonting. I den här uppgiften med manualen så sätter du dig på andra sidan och eh, känner på hur de skorna känns helt enkelt. Så det här, då. Första inlämningsuppgiften, installera Wordpress. Eh, du ska installera Wordpress på vårt webbhotell, webbkurs EIHVSE. Du ska installera Wordpress, du ska byta tema på sidan, du ska skriva en page och en post. Mer om det vad det lider. Och då ser den ut, kanske inte på det där sättet, men på något annat sätt i alla fall ser den ut. Det var inlämningsuppgift nummer ett det. Inlämningsuppgift nummer två, där ska du skapa en widget. <kör> Jag förstår att du antagligen inte vet vad en widget är nu. Det är därför du ska läsa den här kursen. En widget är någonting som hämtar, i vårt fall, data ifrån någon plats och presenterar den här datan på ett visst sätt. Här på sidan framför dig så har jag tre olika exempel på widgets. Till exempel har jag en widget som frågar Sveriges Radio P3 om vilken låt som spelas just nu och vilken låt som är näst i eller vilken låt som tidigare spelades i P3. Och så kan jag då hämta den här datan som JSON och presentera informationen på min webbsida. Ner på sidan använder jag en annan API. Jag frågar en sida som heter Openweather om hur vädret är i Trollhättan just nu. Jag får lite svar därifrån och bygger upp en widget därefter. Tredje exemplet är ett litet quotes ställe och då är det Star Trek quotes som jag hämtar såklart och eh, den är uppbyggd på ett lite annorlunda sätt. Du kommer att se när för jag gör en del olika widgets i eh, den modulen nummer fyra så du kan se hur man gör för att göra modulerna. Det du ska göra är att eh, kanske utgår du ifrån mitt eh, mitt eh, exempel på hur man eh, hämtar json data från ett API och eh, populerar helt enkelt din widget med information som kommer ifrån just ditt API. Min information om uppgiften finns såklart på platsen på canvas när uppgiften kommer. Tredje uppgiften handlar om att göra ett eh, child-tema. Ett eh, child-tema fungerar på det sättet att vi har ett huvudtema, ett tema som vi utgår ifrån och sedan så gör vi ett så kallat child-tema och då innehåller child-temat förändringarna ifrån huvudtemat. Det står detaljerat beskrivet vad du ska ändra men exempelvis kan det vara som så att eh det här temat, det här barntemat som du ska göra, ska använda den här fonten. Det ska vara den här bakgrundsfärgen och så vidare och så vidare. Det ska vara det här avståndet mellan poster och så vidare. Eh, när du är färdig kommer det att se ut precis som det gör i bilden här bredvid mig. Det var de tre stycken mindre inlämningsuppgifterna som du ska göra i kursen. Eh, vad det gäller kursbok så den här kursen har ingen specifik kursbok eller så. Jag har en referensbok som ser ut på det där sättet. Information om den står på sidan framför dig här. Den boken är gammal, den är, <hör> den är tio år nu, så det är en av de stora anledningarna till varför vi inte utgår ifrån den kursboken. Det är väldigt svårt att hitta en kursbok, nämligen till den här kursen som tar upp de bitarna som jag vill ta upp. Jag vill heller inte att ni ska behöva köpa fyra böcker för att lösa den här kursen. Det blir lite smådyrt. Så föreläsningsfilmerna och som vanligt Google is your friend eller i mitt fall DuckDuckGo is your friend. Det gör att vi kan lösa uppgifterna i den här kursen. Så examinationen då? Jo, för att få ett betyg i den här kursen så de tre inlämningsuppgifterna de kan man få U eller G på. Jättebra, de tre ska göras. De två sista grejerna, det vill säga projektarbetet och manualen, de två uppgifterna kan man få ett VG på. Så betyget i kursen bestäms helt enkelt av de två sista stora uppgifterna. Och då är det definitivt en tyngdpunkt på hur din site ser ut. Hur man navigerar och hur logisk och fin den är uppbyggd helt enkelt. Det är det som sätter betyget i kursen. Så för att få ett g på den här kursen så ska de här inlämningsuppgifterna vara lösta och projektarbetet och manualen ska vara bra. I den här kursen så vill jag att ni använder alla de här sakerna som ni har lärt er sedan tidigare. Ni har ju lärt er massvis om design, ni har lärt er om färg, om form och så vidare. Ni har lärt er om hur man planerar projekt och hur man tar projekt i mål. Vi har dessutom lärt er, lärt er hur man kan använda personas och use cases och så vidare. Använd all den här kunskap som du faktiskt har samlat på dig för att lösa den här uppgiften. Vi kommer att kika på din sida och man kan ju undra vad är det som skiljer ett g från ett vg på den här kursen. Kort och gott är det som så att eh, när vi tittar på din sajt, när vi läser din analys, när vi kollar på din manualsida, så kan vi ganska enkelt utröna om man påvisar en djupare förståelse för ämnet eller inte. Så gör bra arbeten, speciellt på din sajt i slutet, så kommer det här att gå alldeles strålande, jag är säker på. Vi har ju både handledning och eh, kurshäng och eh, i vanlig ordning. Eh, zoomrummet där stämmer inte. Jag har glömt att sudda bort Zoomrummet. Sorry! Zoomrummet stämmer inte, eh, men i vanlig ordning. Kamera och headset är två mycket, mycket bra hjälpmedel att använda sig av. I vanlig ordning så på Canvas så finns det en länk till vilket Zoomrum vi använder oss av. Och där finns även bokningslistan, det här Excel-dokumentet som du skriver upp ditt namn om det är någonting som du vill ha lite hjälp med. Precis som du är van vid. En ungefärlig tidslinje på hur kursen är uppbyggd kan vi se här. I vanlig ordning så brukar jag inte pricka in i schemat några deadlines för eh, saker och ting, mycket på grund av att det finns inga deadlines för saker och ting. Enda deadlinen vi har att förhålla oss till är sista veckan i kursen på söndag. Då ska allting vara inlämnat för därefter så kommer vi att sätta igång och eh, njuta av era sajter som ni har tillverkat. Takten i kursen bestämmer du och ingen annan. Allt eftersom du får godkänt på uppgifter så kommer nya uppgifter att låsas upp och på det sättet fungerar det. Första veckan så börjar kursen och den tionde veckan så börjar nästa kurs och på den tiden som vi har på oss så har jag gjort ungefärliga pilar med när uppgifter ska lämnas in ungefär. Så de här tre första uppgifterna borde vara färdiga ungefär efter halva kursen har gått och sedan så har ni gott om tid att ägna åt både manualen och till projektarbetet. Så där, kära du. Det var det jag hade att säga. Jag, Lo och Hans önskar dig en mycket lärorik tid på den här kursen och och hoppas du lär dig en hel del saker och visar på det också i inlämningsuppgifterna så kommer det här att bli alldeles alldeles strålande. Jag tackar så mycket för mig. då!